Och sen har jag C-uppgiften 12 13 delar delat med 6 och delat med 6 Det är det samma som att dela med 6 stycken endelar. Så då gör jag på samma sätt som jag gjorde i A och B. Jag skriver 12 13 delar och istället för division så skriver jag multiplikation. Så byter jag plats på de här två så det blir en sjättedel. Och här ser jag att jag har två stycken jämna tal så jag kan ta och förenkla eller förkorta. Eh, och då är det så att 12 går ju att dividera med 6 och siffran 6 går att dividera med 6 så jag delar här med 6 och då får jag 12 delat med 6 som är 2 och 6 delat med 6 det är 1. Så här står det alltså 2 multiplicerat med 1 som är 2. 13 multiplicerat med 1 som är 13 så det är två stycken 13-delar. Så Sådär. Och så sen i d så har jag då på samma sätt då, jag har en halv multiplicerat med inversen av det här som är fyra tredjedelar. Och då kan jag förkorta här då eftersom både siffran 2 och 4 är jämna tal. Så 2 delat med 2, det går en gång och 4 delat med 2, det går två gånger. Så är 1 multiplicerat med 2 som är 2. 1 multiplicerat med 3 som är 3. Så resultatet blir alltså 2 tredjedelar i det uppgiften